Strömstad Akademi är en virtuell akademi med säte i Strömstad. Man håller där årliga konferenser men utger också ett antal publikationer. Mestadels virtuellt men även en del böcker. Jag heter Gudmund Bergqvist och är sammankallande i redaktionskommittén. Bredvid mig sitter Per Flensburg, rektor designatus i akademin. Blivande rektor alltså. Man har en serie som man kallar för AAS som är vetenskapliga publikationer och den ligger online. Den omfattar för närvarande 53 artiklar. 31 är på svenska, 21 på engelska och en på franska. Antologier också, 9 stycken. 6 på svenska och 2 på engelska. De handlar om solenergi, 9. Etnologi, 5. Litteratur, 6. Naturvetenskap, 7. Samhälle, 3. Och så vidare. Det finns också en så kallad fri serie som är en debatt- och review-serie med 14 artiklar, 13 på svenska och en på engelska. 2 är ren dokumentation över konferenser som akademin haft. Diskussion och review 11, varav teknik 3 och samhälle 4. Akademin har också en videoserie online med nuvarande 15 filmer. 11 på svenska, 4 på engelska. 4 är original och 11 ligger också på YouTube. Förutom detta så utger akademin virtuellt en månadskrönika sedan våren 2015. Den omfattar, förutom vad som händer i akademin, kortare artiklar, kortare debattartiklar, bokrecensioner och även referenser till artiklar som medlemmarna har skrivit i andra media. Den utkommer både på engelska och svenska. Jag nämnde förut att akademin har utgett böcker. Den första som kom här hette Vision och verklighet 2010. Nästa kom 2017 och hette Barnbarnens århundrade. 2018-19 en om hälsa och miljö. 19 också en om värderingar. Och i år har utkommit en om forskarkarriärer och en om Strömstad Akademi. Barnbarnens århundrade är 4 avdelningar. En om utbildning, 2 om, nummer 2 är om miljö, en om hälsa och den sista, 4:e om demokrati och kultur. Det är 20 författare och den är på 435 sidor. Exempel på vad som finns i den är Kjell-Åke Forsgren som har skrivit om den svenska skolan i barnens århundrade. En historisk framtidsanalys.
Gunnar Kullenberg, en internationell välkänd oceanolog, har skrivit om havet i framtiden. Hälsa och miljö är tre avdelningar, en med globala perspektiv, en med svenska perspektiv och en med internationella jämförelser. Det är 12 författare och den är på 243 sidor. Ett exempel på vad den innehåller är, jag har själv gjort en översikt vad hälsa innebär också globalt. Gunnar Windahl är psykolog och mycket intresserad av miljö. Har skrivit om bland annat koleraepidemin i London på 1850-talet och aspekter på detta. Anders Gustafsson som är etnolog har skrivit om hälsa och sjukdom i Bohuslän på 1800-talet. Jens Alvod och Elisabeth Alsen som har mycket internationella intressen har jämfört hälsorekommendationer i Sverige och ett sydasiatiskt land. Värderingar innehåller två avdelningar. En allmänt och ur forskningsperspektiv och den andra om hur man tillämpar detta. 11 författare och 251 sidor. Carl Olivestam som har varit verksam och skrivit mycket även för staten kring värderingar och värdegrunder skriver en inledande kapitel. Och Sten Philipsson som är etiker har skrivit om finns det svenska värderingar, vilket han diskuterar. Och då överlämnar jag ordet till Per. Ja, den boken som jag ska berätta om är då den här, Grön och fin, forskarkarriärer. Där är 5 avdelningar på den. Målmedvetenhet som visar hur man målmedvetet går fram och i sin karriär. Komplikationer som beskriver en del tänkbara komplikationer i karriären. Kritik mot karriären. Raka spåret, några stycken som har gått rakt fram. Och den sista, det är Carl Olivestam som leker sig fram. 13 författare, 242 sidor. Det är framförallt 2 artiklar jag gärna vill framhålla. Det är då en av Jens Allwood som beskriver olika karriärvägar på ett väldigt strukturerat och väldigt, som vi säger på skånska, redigt vis. Så det är en utmärkt översikt. Sen Maria Borgström som kommer från Argentina beskriver vilka problem hon hade när hennes kultur, som väl då förmodligen var lite mer reproduktiv, möter den svenska eller skandinaviska som är då mer ifrågasättande och kritisk. Nästa bok, det är den här. Och det är en festskrift till vår nuvarande rektor Lasse Broman när han fyllde 80 år. Den är på engelska. 12 författare, 142 sidor. Jag vill ta fram 3 stycken intressanta saker där. Det första är då skrivet av Salah Arafa som är från Egypten. Och han beskriver ett projekt med massor av bilder hur man har gjort för att då införa solenergi. Och det är alltså ett lyckat projekt. Sen vår finske vän Ari Lampinen beskriver å andra sidan problem man har haft med ett projekt i Neapel där man försökt införa solugnar istället för vanliga stenugnar. Och där då de infödda betraktar de här parabolerna som något västerländskt konstigt
Så okej, okay, vi kan ha dem, men man brydde sig inte om underhåll eller något sånt. Och den sista är Christer Fuglesang, en helt fantastisk artikel. Hans idé är att man ska skjuta upp en massa solsegel och skymma solljuset så att jorden inte blir så varm. Han räknade ut att det skulle kosta 3 triljoner dollar. Jag tror det var 150 miljoner raketer måste skjuta upp. Så han tar verkligen ut svängarna där. Om man nu vill komma åt det här och hitta de här böckerna, de här artiklarna, så det säkraste sättet är att gå in på vår hemsida, strömsundakademi.se. Där finns alla publikationer uppladdade. Man tittar då på publikationer. Publikationerna har ett ISBN-nummer allihop. Och en del av dem är vidare upplagda på DIVA-portalen. Så varsågod och gå och kom och titta och förundras och lär. Har ni frågor, hör av er. Tack så mycket.